Välkomna till veckans video. I den här långsamma svenska videon ska ni få följa med mig på helgens workshop. Jag ska åka till Stockholm och gå på en företagsworkshop på Lidingö. Jag hoppas ni ser fram emot att följa med. Nu kör vi! Nu är vi framme på Ellery Beach House på Lidingö. Det är väldigt fint här. Nu har jag checkat in på rummet. Vi har haft en lång workshop. Jag är ganska trött och svettig. Mina öron är ganska trötta för ljudvolymen har varit väldigt hög. Men nu ska vi gå och fika. Och sen kanske det blir lite spa. Nu är det dags för spa. Det har varit en lång dag. Det ska bli skönt att slappna av lite före det är dags för middag. Det är Hollywood Red Carpet Glam Glitter tema på kvällens middag. Så ni får se min outfit lite senare. Nu är jag tillbaka på rummet igen. Det blev inte så mycket spaande, för nu ska vi göra oss i ordning för middag. Jag ska packa ihop lite av mina grejer här och sen ska jag gå ner till mina kompisars rum och göra mig klar där. Så nu ska jag packa ihop lite saker. Smink kan vara bra att ha. Och min paljettoutfit. Och jag kanske ska locka håret. Jag har inte bestämt mig ännu. Men kom igen för helvete. Okej, nu är jag färdig. Jag lockade mitt hår och min tröja och kjol har glittriga paljetter. Och så har jag mina Dr. Martens på fötterna. Så ser jag ut ikväll. Hej kompisar. Jag är så trött. Klockan är nästan 12. Klockan är typ 10 minuter i 12. Hallå? Och jag känner att jag är väldigt trött. Och jag har pratat så mycket idag att min röst... Jag har lite ont i halsen. Så nu ser jag fram emot att tvätta av mig sminket, sätta upp håret och bara sova. Imorgon har vi en till workshop och sen ska jag åka in till stan och träffa en kompis. Jag pratar inte så mycket och filmar inte så mycket utanför rummet, för det är väldigt hög musik i alla lokaler här. Och som ni kanske vet så blir det copyright-problem för det första. Och hela syftet här är ju att ni ska höra mig prata. Och det gör ni inte när det är höga bakgrundsljud. Så ni får nöja er med att jag pratar lite här på rummet. Men nu ska jag sova. Godnatt. God morgon. Nu är det dag 2 och idag kommer att vara en väldigt kort dag här på workshopen. Vi ska äta frukost och sen ha en workshop och sen är vi klara klockan 11. Psst. Glöm inte att följa Långsam Svenska på Instagram.